V86 onsdag 5 februari 2020. Som vanligt heter jag Niklas Lindstedt och det görs i samarbete med travstugan.se och direkten Ryd Linköping. Som vanligt när det är V86 så har jag 3 stycken olika system till salen. Niklas exklusiva S, 50 kronor andelen, mitt chanssystem. Niklas Power, 100 kronor andelen, samt Niklas exklusiva L för 200 kronor andelen. De finns och Power och exklusiva M är ganska lika, bara att andelen kostar dubbelt så mycket och jag bygger på vidare så jag plockar med mera sträckvärda hästar och spelar lite mer chansartat där. Gällande V86 idag så tycker jag det faktiskt ser väldigt öppet ut. Jag tror det kan ge en hel del pengar om man lyckas pricka 8 rätt. Det är ju aldrig bra att säga så, för jag trodde att det skulle bli miljonutdelning i lördags, men skrällarna uteblev, så det lär bli likadant idag när jag säger som jag gör. Men det är i alla fall min känsla. Vädret ska vara bra både på Solvalla och Jägersro. Det ska inte vara några konstigheter gällande balansen då, förutom att det fortsatt är skotvång. Men det finns inga indikationer på att det ska vara tungsprungen bana eller dylikt där då det har varit uppehåll senaste. Och ja, ser bra ut helt enkelt. Avdelning 1 tycker jag är, det är ett sprinterlopp på Jägersro. Man skulle kunna tänka sig att kanske chansspika nummer 5, Kung Edvard, som faktiskt har varit ute i gulddivisionen och gjort det bra bakom Disco Volante bland annat. Det är ju helt annat startfält här. Det är väl ingen man ska hålla i handen direkt som en bombspik, men till 15% tycker jag det faktiskt kan vara intressant. Min andra häst bakom är nummer 1 Wonderboy med Sten Hjul, som jag tycker har varit riktigt bra. Nummer 8 Global Takeover, ja det är en bra häst, men 32% och klar spelfavorit från spår 8 på 1600 köper jag faktiskt inte. Å andra sidan så tycker jag inte heller att det är katastrof om man skulle välja att helgardera första, för att bland annat nummer 2 Victoria Star, nummer 3 Ferrari Kivitsoff, nummer 4 Sokolain, alla de tre spelade på under 10%, så viss chans eller viss värde finns det faktiskt att helgardera, då jag tycker det är en dålig favorit. Avdelning 2, ganska så öppet. Samtidigt så har vi en väldigt klar favorit här i nummer 7, Very Charming. På kapacitet så köper jag det rakt ut. Men den här har ju varit ganska så osäker i senaste starterna, galopperat och blandat och gett en del. Nu är det ett lopp i kroppen efter lång frånvaro, så formen lär väl vara ganska bra. Dock så vill jag inte spika den här rakt ut, utan jag vill ha med lite bortglömda hästar här. Bland annat nummer 1 Tiamo Face, nummer 3 Edigo. Varför inte nummer 5 Carlos Messi? Nummer 9 Guilty Pleasure är ju väldigt bortglömd till 6%. Och sen vill jag varna väldigt mycket för nummer 12 Diamond Sweetie. V86-3. Här så är det också, tycker jag faktiskt, en ganska bra favorit i nummer 5 Zahira del Ronco. Egentligen sunt spel, spikförslag. Den här har sett väldigt bra ut. Jag tycker att det är ganska ordentlig klassblandning i det här loppet, och egentligen så ska det väl häxa ordentligt från start med positioner och så vidare för att det här inte ska gå vägen. Vill man gardera ändå så kan man ha med nummer 1 The Secret World, nummer 2 Global Wireless och nummer 10 Ines Alki, som ju har gjort jättebra på V75 under vintern, så den får man inte glömma vid gardering. V86-4, här tycker jag det är ett väldigt jämnt sträckat lopp. Det är 4 hästar som är sträckade på mellan 14% och 30%. Oavsett egentligen vem som hade varit favorit här, så hade jag inte förordat spik, utan jag tycker att det här är ett rent garderingslopp faktiskt. Samtidigt så är det lite så också att de som har dåliga lägen är de som är betrodda ganska mycket, och
Jag har ingenting emot faktiskt en helgardering här heller. Bland annat så det är ju NS-struken, så det är ju billig helgad på så vis. Men jag har faktiskt det här loppet väldigt svårt att jämföra hästarna mot varandra. Så ta så många ni har råd med här helt enkelt. V86-5. Här så tycker jag att man skulle kunna... Antingen så låser man på nummer 1, Dario Sotto, och nummer 11, Panamera. Jag tycker att de här står väldigt bra inne i loppet. Dario Sotto har alltså 40 meter till godo på nummer 11, Panamera. Jag tror att någon av de här faktiskt vinner. Så man skulle kunna ha ett lås på dem, i och för sig ganska färglöst eftersom de är klara första och andrahands favoriter. Men ganska sunt. Vill man spika så förordar jag faktiskt spik på nummer 1, Dario Sotto. För att jag tror att den här kommer få bestämma i ledningen, och då ska Panamera göra den tunga vägen. Tänkbart skrällbud i det här loppet då, om man garderar, det är framförallt nummer 9, Borups Racing. Jag fattar faktiskt ingenting här. Den här har ju varit ute på V75, stenhårt gäng, varit ganska hårt spelad flera gånger, men har inte riktigt haft den här stolpe in. Men till exempel utav 5 senaste starterna så har den startat i 100 000 kronors lopp i 4 utav 5 och har faktiskt 3 pallplatser. Så den här är brutalt bortglömd. Min största varning i hela omgången. Så den måste ni ha med om man sträcker på ett par fler hästar. V86-6. Här tycker jag att det är återigen ett ganska öppet lopp. Passa på och sträcka det man har råd med. Utöver de som är ganska hårt betrodda, de tror jag faktiskt har en ganska, eller de är rimligen ganska hårt sträckade, så utav de som är sträckade på under 10% så kan man plocka med nummer 9, Ambon Gdegato, nummer 12, Ava, nummer 13, Bear Victory, och nummer 14, Kyrkebys Rut. Man skulle kunna, vill man ha en chanspik här, så skulle man kunna kanske testa nummer 8, Viola Griff. Men jag tyckte den såg lite sämre ut sist. Men rent kapacitetsmässigt så tror jag att det här är fältets klart bästa häst. Om man vill spika sig ur där och spara streck. V86-7. Här tycker jag att det är lite ett ganska starkt tre hästars lås faktiskt. Nummer 3, Tiger Woodland. Nummer 5, Vichy Griff. Och sen den här... belgaren då Samson Ris, som jag helt ärligt inte riktigt har hittat några bra videos på hur den går, men den har ju, och det säger egentligen inte jättemycket heller, men 5 senaste starterna, 4 segrar och en andra plats, och har varit favorit i flera utav loppen också, så det verkar ju vara en ganska bra häst ändå. Så den tar faktiskt med lite grann på hörsägen och statistik rent ut sagt där. Tiger Woodland tar ledning. Vill man ha en chanspik här så kan man chanspika den. 1640 är favoritdistansen för denna häst enligt mig. Vichy Griff är såklart väldigt bra, spår 5. Och skulle de här två köra mot varandra, så varför inte nummer 9 samt som Bis. Men jag tror helt enkelt man kommer väldigt långt på dessa tre. Avslutande avdelningen, V86-8, tycker jag är den klart bästa spiken i omgången, nummer 2, Payette DE. Det finns ingenting för mig som talar för att någon av dessa hästar ska kunna utmana Payette. Det är kort distans, Kim kan trampa på gaspedalen från start och få en bra position. Skulle han mot förmodan inte ta sig förbi ettan, vilket jag tror att han gör, så lär han få överta. Därefter behöver han ha en dålig dag, sjukdom eller dylikt för att förlora. För mig är det här en ren straffspark, och jag tycker inte han möter någonting egentligen. Så omgångens klart bästa spik, V86-8, nummer 2, Payette DE.
Vill man hitta motbud så ska man väl kanske ha med nummer 5 Boulder Luke och nummer 9 Caesar FC. Ytterligare kanske nummer 12 Eskil Charpentier, men jag tycker som sagt inte att man behöver göra sig besvär och gardera denna häst. Det var allt för mig och så hörs vi igen inför V75-finalerna på Solvalla på lördag. Lycka till!